Hallbys herrar fortsätter sin svit utan förluster. Senast var det vinst mot Rimbo. Tobias Nordahl, hur summerar du den matchen? Ja, skön vinst, bra stundtals. Svår match och vi är väldigt nöjda med att vinna den. Ja, det har vuxit fram till ett litet hatmöte mot Rimbo. Vad har du att säga om det? Är det mycket känslig inblandat? Ja, men det är väl klart att det är mycket känslig inblandat och hatmöte. Det vill jag inte påstå, men de är duktiga och vi vill vinna matchen. Och det är klart att det blir mycket känsligt då. Mm, nu har ni haft en vecka så här utan matcher och så. Då är det en ny match på måndag igen. Hur har veckan sett ut och hur kommer den se ut? Vi har tryckt på med mycket fysträning, alltså det blir ett väldigt konstigt. Det blir konstigt nu när vi spelar på måndag och så att vi har tryckt på med mycket fys och det var första gången idag egentligen vi körde ordentligt med boll. Och sen ser det väl ut som att vi tränar under helgen här och matchen är någon på söndag och lite matchförberedande träning då också och så åker vi till Önnered på måndag. Önnered borta, en svår bortamatch. Önnered som håller sig till i övre delen av tabellen, vad har du att säga om dem? Ja, vi är inte så långt efter, vi är bara 2 poäng så att det är väl en match som vi känner att vi har framförallt en ganska stor revansch att utkräva på oss själva sen när vi mötte dem hemma då. Och vi gjorde en väldigt dålig match så att ja, men det är en tuff match och vi är ju ganska tunna nu om man får säga så. Så att vi har mycket hjärta och mycket kämpa så att vi tror oss ha hyfsade chanser att ta poäng i alla fall. Mm, och truppen, hur ser det ut? Jag har långtidsskador på Martin Andersson och Alexander Åkerberg. Hur ser det ut annars? Ja, idag var vi 13 stycken och igår var vi 7 så att det ser bättre ut idag än vad det gjorde igår. Men vi åker med det bästa vi har så vi får se vilka som är tillgängliga på måndag då. Men så har det varit nu ett tag att vi har haft mycket skador så att det gäller att gilla läget och det har vi gjort. Så att det är bara att köra på. Ja, Önnered som lag, vad är det för typ av handboll de spelar? De bra högernia, han bra senast. Ja, han är rätt helig den här tyngdlyftan där på högernia och är duktig. Men de är ett allround, bra målvakt, bra vänsternie, Sundbäck och Marcus Tobiasson i mitten och hyfsade kantspelare och sånt där. Så att det är ett bra, väldigt bra handbollslag. Jag trodde faktiskt att de skulle ta mer poäng än vad de har gjort i år, denna säsong. Mm, tack så mycket och så hoppas vi på 2 nya poäng på måndag. Det gör vi. Tack.